vet att ni saknar förmågan att förstå allra enklaste sak. Men trots att ni är mest en plåga, ska jag delge något i min smak. Ni har inte erfarenheten, inget begrepp hur man gör en kunglig entré. Och jag vet en som ni nog snart vill buga er för. Var beredd, här är chansen för livet. Var beredd på en stor sensation. En tidfylld affära, det är ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra vad mästaren tänker. Belöning jag skänker, jag åtminstone är lite beredd. Ett geni som har oanat rätt. Var beredd. Ja, var beredd. Vi är beredda. Och vadå? Att kungen ska dö. Va, är jag sjuk? Jo då, snart är han dödens och Simba också. Bra idé, vem behöver någon kung? Ingen kung. Idioter, kommer en kung. Men du sa ju... Jag blir en kung. Följ med mig. Och ni ska aldrig behöva vara hungriga mer. Ja, så kul! Länge leve kungen! Länge leve kungen! Än bara som tack för senast. Och ni uppdrag som ni klarar bäst. Då kan ni ta hem första priset. Alla lyd och minsta vink som jag ger. Utan min kraft och min vishet är det tämligen ute med. Var beredd på en kupp ojämförlig. Var beredd till perfekt, som noggrant planerat och väl regisserat. En nolla regerat, den tid som passerat. Men snart är den över, den kung ni behöver ska hylla och visas respekt. Jag för högt.